Hejsan! Mitt namn är Spelögon, eller något som är... Vi ska köra det ska inte... I won. Det är bara från... Det här kommer inte ut om jag skapar jag har inte spelat på min kanal i alla fall. Vi ska hitta dem på en gång! Jag ska vi se! Det är inte men sluta gömma in. Det är väl inte här jag är med på. Det är väl inte. Sånt eller? Jo, det är så klart. Det är där det är. Pro! Här vill du göra. Problemet är ju att man dör ju i såna här banor. Ska vi bara söka igen som vi har gjort? Okej. Så här nu. Hoppa över. Och inte dö. Hur så? Men jag är inte arg. Det var ju gjort om det här. Vad kul det skulle jag se. Vad har vi gjort om det här igen? Hejsan mina ni. Jag måste göra så här. Jag kan bara bli hopp. Och jag hatar mig. Nej, så. Okej, här måste jag. Är du nu? Okej, vi hoppar så här. Så bapp. Sving. Ja, jag vet nu. Nu är jag lite smart här. Varför utsätter jag mig själv till det här spelet? Jag suger på den här banan riktigt. Men... Jag kan ha flygplan! Nu ska jag göra. De tänker inte. Jag måste på något sätt. Jag väg. Ja, det var, men jag måste ta en. Nej. Men sluta glida som. Det kommer inte så klart. Så klart att jag har ju klarat mig. Jag kan bli
Alltså jag åter inte mig i den här. Jag måste hålla mig. Så jag finner inte. Jag ser att jag ska lajka det. Jag hatar det här. Men don't you please. Där tycker jag att det är. Alltså spola fram hit. Alltså ni måste. Alltså kan vi spola fram Måns som säger vilka så hur många så att du då ser vad det är på det. Och alltså, ja men ni, här ser ni. Här. Och här är det som har likat. Vad roligt va? Aha, ja, jag ser verkligen ut att få. Vad det är det var. Vi. Nej! Oj. Jag kunde klicka i det knappen som jag sa, men det gör inget, vi kan bara klicka på please. Här. Då kommer den. Då kör vi igen alltså. Jag blir jättearg här. Så. Jag skulle ju så sen. Ja, innan. Vi hoppar bort. Bu. Vi kör. Annan så kan man ta upp mig istället. Och jättedålig. Attal. Det är inte väldigt melodin, eller vad? Jag tänker så. Glömde jag sa i början, eller jag tänkte att jag slutade. Så jag hade gitt ut min. Vi fortsätter. Vad är det här för någonting? Din time mad. Hej! Thank you.
Alltså. Nu får jag se. Det är lite mer. Like it. Det är ju så. Jag har också inte byta, men jag känner att jag vill byta. Men nej, det ska jag inte göra. Snyggt, okej. Tycker ni att jag ska gå tillbaka till Wham? Kan Wham någon kommentar? Måns står här med nu. Men nej, jag såg en ny intressant som ut. Oj, dag. Hit. Alltså, ni gick ut i Wham. Oh, jag är jag. Oh, jag visste också att jag inte riktigt. Jag har mycket fjol, det känns bara som att det är något i vägen. Men det är mycket fjol. Okej, nu ska vi slumma fram race-spel så jag kommer helt galen. Eller ska vi slumma fram is? Jag ska bara hoppa upp. Det här blir inte bra, nu kommer jag värma upp mig med. Nej, det här. Jag ska nog värma upp mig med. Nu så ska jag in till Musse. Där, check, för han gör ju vettiga bo. Kan vi ta tillbaka inga djurish här? Nej, det kan vi inte. Kan vi ta tillbaka Musse-tjänst? Vi hade ingen Musse-tjänst. Och hur är det? Och så ska vi se hur många vi gör. Nu så kör vi varma upp den här banan. Det är inte, nog inte bra att vi har varma upp. Alltså varför spelar vi race-spel? Då ska vi spela. Där kommer det nog en race. Kanal tror jag. Men jag hatar den här. Den här vassa. Och han har något gjort. Ser ni? Skarpig den där! Det här är en skarpig grej. Okej, jag gör så här. Nu ska jag göra det. Nej, just det, man måste skynda sig. Mustaschet är väldigt... Tänk kul. Bara jag gör så som jag gör så här. Men om jag gör så här. Och då... Kan man... Nej, jag... Så ser man ju... Jag tänker man... Nej! Så. Jag lämnar det här med. Jag likar den. Jag gillar man. Den. Jag tror jag bara har lite matten. Vill ni se? Vet du vad? Och du ser nog, va? Det är också en stor fråga. Va? Standard. Hur ska du det? Okej. Nu ska vi kolla vilken han körde sist. Aj.
told you. Okay, give me a see. We can like this sketch. Post spacey. Where's it? HP62. Ja, vill ni att jag ska spela det? I 2020 så kommer jag göra det på BBC. Bara så vet. Men det här är ett... Joll! För jag har sett Matti Mum spela så här. Han är varenda. Jag ska försöka... Okej, då åker vi upp i det här. Han krossade mig! Det var... Hur ska det här gå till? Nu ska jag göra någonting coolt här. Jag tror man kan göra det här. Jag ska visa dig. Jag ska göra vanligt hopp. Nej, det kan man inte. Mamma, jag ger dig. Alltså, vi måste spåka. Nu tycker ni min nya intro tycker ni att det är bra. Jag önskar att ta ett bättre intro. Okej. Nu ska jag ställa en fråga till dig här. Vad? För har jag en stjärna där som klingar i jord? Bara jag. Nu ska vi se Stans svåraste bana. Det här är svårt, jag lovar er. Den är inte rätt. Den är svår. Svår, ja! Martin Boom såklart, men jag rekommenderar att inte titta på Snapchat eller Martin Boom ska nå honom såhär. Det gör ingenting om den här videon blir en timme. Det går bra, kommer jag att göra långa videos. Alltså, det här är så lojigt hela stunden alltså. Yes, nu ser ni
jag ska se hur det här är. Kasta in den där. Okej. Dom! Jag är med dig och jag är med dig och jag är med dig och jag är med dig. Det är bara... Dog of friends. Ja, men mina fans. Jag gjorde att det en video igår. Whoever tie. Det sista besöket. Ja, nu har jag. Jag ska läsa upp på den nu. Hur ska vi spela en av... Ja, barn då! Jag ska smörja här med en svin. Okej, nu blir det också en svin. Men den heter inte Ila Bono. Den heter I Wanna The Marathon i Super Mario Maker 2. Jag har också inte många serier på det här spelet. Jag tänkte på... Man måste ju skynda sig jättegott i det här så... Jag vann efter 2 nu måste vi ju... Det här kommer bli en annan video. Jag tror att jag har en annan video. Jag gjorde en video sen igår, men jag tror inte den har lades klart. Jag gör så hemma.
Det kan inte säga svenska sida. Så nu så ska jag vet inte vad jag gör. Jag är ingen. Jag ger på mig Xbox igen. Nu när jag spelar så nära Xboxen så passar det mig. Sen i avslutning så ska vi vara upp igen med Mona. Jag minns nu varför jag slutar med Xbox 1. Och jag tycker inte om när de gör sådana här skräp på honom. De visste jag aldrig när de skräp på honom. Nej, jag tror inte vi ska dit. Ska vi nöja ett? Nej. Okej. Okay. Mitt här. Ja, jag ska träffa mitt. Pricken! Jag har det där. Jag behöver en nyckel. Oj, det där! Hur skulle jag önska mig sånt där? Det är väldigt bra jag önskar. Men om jag kommer på mig önska, det är frågan. Nej, visst! Jag ska ta. Nu är jag ju i ett och ett här. Va? Åh, det pågår att vara extra i mig. Låt jag bli av det här extra livet. Okej, nu måste jag ju hitta några nycklar. Okej. Är det ett nytt? Jag behöver bara en kvar. Sen är jag nöjd. Det är det enda jag bryr mig om. Det är det enda jag bryr mig om, säger jag. Yes! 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 Sen är jag mål nu. Målet är på ett mål. Måste jag hitta en ny. Jag tror mig att de har gjort ett hinder. Så om jag hoppar upp dit då. Jag kör. För det här så. Där ska jag inte hoppa upp på då. Är fast. Okej. Vad är det? Jag ska ha nyckeln. Jag ser. Vem är så skjuta? Enade. Hej då! Nej! Jag såg en checkpunkt där. Yes! Äntligen så har jag tagit checkpunkt. Här måste jag träffa mitt bitte.
Nej! Ni är som försvinner allting. Okej, jag måste se. Precis när det är... Nu! Och nej, och nu så kommer de att komma hitåt. Nej, jag vet inte vad. Jag tycker att jag känner igen, men ändå inte. Men nu! Så är vi redo att fighta! Och det är fight vi ska möta, eller hur? Jag ger mig ett... Va? Nej! Det är fusk! Ni fick Mimmi! Nej! Och sen, nu så ska vi tillbaka hela vägen. Okej, nej, det är väl aldrig något. Okej, mål nu! Så jag är glad. Jag har direkt med extra liv nu! Yes! Det där var ju jättebra! Den var inte stämmer, jag tycker inte bra. Jag tycker det var nice work. Okej. Pisa lite var nice work. Nice. That's one. Nice work. Nice work. Okay. And that had it. Men du måste se så. Nej, nej. Oh, jag ska ta den och sen så ska jag flyga med dem. Okej, kasta så här till mig då. Och sen så vill jag. Det vill jag. Jag är cool. Nej! Den där var inte så små! Det är en nice walk till här. Wow. Berioda. Okej, då ska vi göra samma sak. Nice. Work. Och så med en. I like it. Okay.
Nu. Alltså nu. Va? Jag ska springa så här kanske. Holy magic! Okej, nu vet jag det. Jag visste inte det. Jag förstod ingenting. Det där var inte meningen. Okej. Det kommer aldrig gå. Om jag kommer ta flera år med mig. Jag kommer göra en video så flera år. Eller? Så det var inte så möjligt. Man ska få! Det där borde vara så allra. Att man kan den med stora saken, men jag har en bra idé. Jag låter den. Nej, det är den här vägen. Jag kan skippa lite nu när jag tänker. Jag kan skippa en dit och bara smart det är. Alltså jag gillar smarthet. Så ska snuddla. Ja, jag står. Vända det. Nej. Jag måste vänta tills. Men så kom in i lava där. Jag gick inte i lava. Alltså. Jag vet inte vad de heter, men okej, vi skippar den här också. Tänk om det här kommer att vara då. Nej, inte riktigt. Gråt. Det är. Lite huvud. Ett
Jag måste vända sig till många. Det här fanns. Det är så sämre men... När man har bombet i namnet och är bomberna, då vet man att det kommer vara en skräpbana. Tre var sist. Vi var kvar inte. Nej, man ska ha en där också. Då behöver vi ha fem, okej. Det här är min sista chans. Man har en annan, okej. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Nu är det tillräckligt. Nej! Okej, jag sa att jag skulle uppvärma i slutet, men jag känner mig. Ni kanske inte visste att jag gjorde den här videon så bakom jag tycker inte. Jag tycker bara det är kul att jag är videos, okej? Okay? Nej, inget hallå! Okej, okay, jag tänkte så innan, men det här är ingen extrabana. Det kanske var att jag var i en kärna sådär något. Superkul! Okej, okay, nu vet jag inte hur jag ska göra. Kanske jag... Okej, jag måste hoppa så och sen... Alltså jag lyckades. Det här är liksom bara. Bom. Jag är inte så bra som jag tror. Nu finns det den. Eller finns det den som då? Då blir det ju bättre än mig. Nu hoppar vi gör så många man kan på öven. Eller så kan man inte det. Nej! Så hoppade på en och lät mig. Nu så ska vi göra samma sak igen. Ska vi se här om det funkar igen. Nej, jag åker inte med den här. Det är nog snart bäst att vi avslutar. Det var alltid det. Hattum Storgen igen. Okej. Det var alltid vi hade. Och glöm inte att slå på den lilla knappen. Pemmer med om ni inte gjort det så hörs det i nästa video. Ha det så bra och... Hej då!